God morgon kamrater. Talg, talg, talg. Talg också talg. Det är fina grejer. Nu på Möra vet du, finns det alltid något att lave att göra. Förstår ni kamrater? Har skiten rann i. Det är fågelskit. Mattan. Mattan ska vändas. Den är snart ren nu. Så. Det är kondensen under där som vi ska se om vi har lite mat här vi ska ta reda på. Den här lilla kålroten, eller huvudkålen, den ska vi ta reda på. Såga! Och knäck. Så. Det är lite käk på den. Ska inte låta rådjuren äta allt. Fan. Jag får såga den där sen. Vi har den där borta också. Mätt i purrlök ser jag. Den där tar vi reda på. Nackdelen med sån här kör är att jag blir så här. Helvete. Jag ska inte odla sån här skitkör mer. Det har varit så små. Det är ingen business. Det är sant. De har ätit purj också, ser jag. Mina vänner. Jag kan bli för Ove. Ove har ju rådjur där han bor. Han är på dem, för han, de äter upp allt han planterar. Det är dovhjorta. Men här har de inte varit på purjon. Då ska vi kanske köra lite av den. Den är för liten än. Den får du stå på vinter, så kan man. Så länge det inte är kärle i backen, då kan man gå och skörda purjo. Jag ska väl äta lite av honom också. Så inte bara studera och föda klövviltet. Det är inte meningen. Det kan vi ta. Kom så. Så. Här har vi purjo och lök också. Här har vi frön också. På en purjo, tror jag. Om jag minns rätt. Fan, vet du vad jag kan äta det här? Aj, jag skiter i de här huvudkålen. Men purjo kan vi äta. Huvudkålen kan vi ge till djuren. De får bli filmkameraobjekt. Jag ska väl ta upp lite morötter också. Små morötter. Poco. Poco. Pieniä porkkanoita perkele osotsia. Osotsia. Kari kopparoinen. Där. Ska vi inte ramla ner där. Kameran är där. Ja. Har vi några morötter kvar? Gulröde. Här kan det finnas lite här. Det äter de upp plasten, djuren. Ska finnas. De äter rödbetsplast också, ser jag. Här ska det finnas morötter. Det är så jävla blött bara gå i. Men vi ska ta upp dem. Vid tillfälle. Det är ingen stor purjo här. De är större här borta, purjorna. Två purjo. Det är gött med purjo. Höna pöna, äter du någon purjo? Ah, jävla bra sitt. Kom upp då. Förbannat. Jag skär av fanskap. Jag ska vänta spade. Vapen jag brukar. Jag skyddar min spade nu. Han får vara under tak här. Dumt nu sätter dem för väder och vind. Dumt. Det blir träskaft på dem. Jag tänkte till lite. Så. Nu kommer det upp. Så, det är mycket mat. Här har vi grönkål också. Innan våra djur spiser upp allting. Det är lite kvar där.
Så. Få upp. Ta stöd av varandra, kamraterna. Kamrater på vida färden. Gamle sorten, kamrat på vida färden. Gamle sorten, den bästa här i världen. När det vandringsfärder över. Titta, det är så där röd. Gulröd också. Det är roligt. Jävlar. Det är något annat som växer. Det är... ogräs. Nej, det är sånt där som tar ner kväve i backen. Klöver. Nu är vi inne på sista sucken här. Sista sucken. Det är sant. Det är små, men de är små men naggande god. Gjorde rödorna. Röda också. Röda gulröda. Morötterna här. Rödbetorna ska vi... sitter så jävla tätt. Små jävlar. Men vadå små? Det spelar vi om med små. Många bäckar små. Det är fint. Gulröda. Röda gulröda. De är lika goda fast de är små. Det är sant. Det var inte någon stor. Det åt de förr, folkena. De åt de små också. Det här är inget... det är giftfri odling. Jag bara pissar lite i kanten här ibland. Urin. Det är nyttigt. Där kom den gula röda till. Så. Den är kanske större där borta. Ja, men jag har ju fått en kok där, va. Gula röda kok. Jag har fått upp en kok. Det är lite storlek på dem också. Man lurar sig på plasten. Det är inte alltid man... gulröda plasten. Här är det någon som har varit i spise på gulröden också. Så. Då blir det ett gäng här bort också. Jag satt ju såna sorter som var, de var inte bara orangea. Titta, där har vi en vit sort också. Så som en pastinacka. Det är väl pastinacka? Nej, det är gulröda. Titta, gulröda, vita gulröda. Det är kul. Det är roligt. Man får lite annorlunda sorter. Jag ska kolla. Morotens historia, var den kommer ifrån, i vilt tillstånd, innan den varit korsade.